mycket svårare, men man måste tänka. Daniel fick tre fiskar som sammanlagt vägde 2 kilo och 215 gram. En gös vägde 657 gram. Abborren, ja den är väl lite mindre då, vägde 438. Gäddan, det är en stor lång fisk. Oj, den har vassa tänder också. Ja, hur mycket vägde den? Vi får reda på att de här tillsammans, den här vet vi ju inte än, väger 2215 gram. Eftersom 1 kilo är 1000 gram, då är 2 kilo 2000 gram. Det här skulle ju vara bra om vi fick reda på vad de där två väger tillsammans. Och så tar vi bort det ifrån den totala vikten. Då får vi fram hur mycket gäddan väger. Så då tar man 657 och 438. Så kollar vi vad de där två väger ihop. 7 plus 8 är 15. 6 plus 3 är 9. 6 plus 4 är 10. Okej, så mycket väger de. Vi tar bort det här ifrån den totala vikten. 2215 minus 1095. 5 minus 5 är 0. 1 minus 9 går inte. Vi lånar. Blir det 11 minus 9 är 2. Där har vi en kvar som det är ett streck över. 2 minus 1 är 1. Här har vi. Så många gram väger gäddan. Här kommer lite problemlösning. Mer. Ett tal skrivs i utvecklad form så här. 8000 plus 700 plus 60 plus 4. Skriv talet. Ja, det är bara att skriva precis så som vi brukar göra när vi skriver upp tal. Det här är 8764. Sen låter du tiotalssiffran, vilken är den där, byta plats med tusentalssiffran. Så får du ett nytt tal. Okej, då gör vi det. Då gör vi om det där till 6, 7, 8 flyttar dit. Så här ska man göra. 8, 4. Nu har vi bytt plats. Oj, en spets går sönder. Beräkna summan. Okej, summa, ja men det var ju plus. Summa är plus. Då lägger vi ihop de där två. 8764. Det var det gamla talet. Och så tar vi det nya. 6784. Och summa, det var ju plus. 4 plus 4 är 8. 6 plus 8 är 14. 4 där, 1 i minne. 1 plus 7 är 8. Plus 7 blir 15. 5 där, 1 i minne. 1 plus 8 är 9, 15. Här har vi den nya summan av de här båda talen. Sista uppgiften kan se svår ut, men den är egentligen inte det. Vi har gått igenom många sådana här tal tillsammans. Du får veta att x, som betyder något helt okänt, det kunde lika gärna stå ett frågetecken här. Men x plus 97 är likadant. Man kan säga att det väger lika mycket som 185 minus y. Lika med betyder att det ska vara lika mycket på båda sidorna, ungefär som en sådan här våg. Får inte vara mer på ena sidan. Vilket tal är y? Det där alltså ska vi ta reda på. Om x är 26. Okej, vi får reda på att den här hemliga arkiv x är 26. Vi stoppar in det där. Vi stoppar in 26 här. Vi vet att 26 plus 97 blir det på den här sidan. Då kan vi prova här. 97 plus 26. 7 plus 6 är 13. 3 där och 1 där. 1 plus 9 är 10. 12. 123. Okej, den här sidan väger 123. Den här sidan, jag säger väger bara för att lika med tecknet är som en våg. Hur ska vi få det här? För det måste också bli 123. Hur ska det bli 123?
185 minus någonting ska vi få till 123. Alltså vad är skillnaden på 123 och 185? Och skillnaden får man fram om man tar minus. 183 minus 123, då får vi fram skillnaden på de där. 3 minus 3 är 0. 8 minus 2 är 6. Nej, 185 skulle stå där. Så jag skriver fel. Fy på Petra. 5 minus 3 är ju 2. Titta. Jag sa ju att jag brukar göra fel på matteprov. Nu gjorde jag det fast jag till och med har facit. 185 står det där. 5 minus